Trankärsslingan hittar man strax nordost om Kungälvs centrum. Jag är parkerade här vid listen, ja, där det blinkar på kartan. Vid starten finns... Nej, just det. Jag hoppades att det inte skulle vara så blött ute i terrängen. Det hade regnat mycket senaste veckan. I september 2015 gick jag för den här vandringsslingan. Jag har för mig att den var relativt färsk då. Det här fina lövskogspartiet hade jag glömt av. Men i övrigt var minnet ganska intakt. Nu hade jag tagit mig fram till gården Trankärr och således målet för slingan, men inte målet för mig. Nu blev det till att knalla på bilväg några hundra meter fram hit till startplatsen för slingan. Men sträckan på bilvägen ingår inte i den cirka 4 km långa Trankärrsslingan, som ni kan se av den här kartan. Och det är ju bra, jag gillar inte att gå på asfalt. Men jag har heller inte lärt mig att flyga. Här vid startplatsen finns bara plats för ett par bilar. Nu kom jag fram till Ekekullen. Märkte nummer 1 på kartan. Här står ett par vidkroniga ekar. Här hade tjurkalvarna lämnat ifrån sig ett par rejäla visitkort mitt på stigen. Ja, ja, jag hade i alla fall än så länge inte blivit blöt om fötterna. Efter Ekekullen, betesmarker och odlingslandskap fick jag nu en fin stund i lövskog. Här vid foten av den vackra lövkullen passerar leden två gamla torpruiner, nummer 2 och 3 på kartan. Det är ruinerna efter de gamla stadigårdarna. Här en jordkällare. Trankärrsslingan är endast märkt med sols. Så är det första gången man går den. Då bör man gå så som jag gör här. Ja, det här är det som är kvar av övre Staregården. Det har legat fint här, torpet. När jag och far gick slingan, då var det där blommiga trädet fullt av äpplen. Ser ni vindskyddet? Eller tak över huvudskyddet? Där var jag strax. Nummer 4 på kartan. Nu hade jag bara lite vatten med mig, men jag testat bänken igen. Det hade börjat regna lite lätt, så det här var lägligt. Efter ett par minuter så var det uppehåll igen. Och flaskan är tom. Flaskan var tom, ja.
Resterande del av slingan är en ren skogsvandring, löv och granskog. Så var jag framme vid nummer 6 på kartan, utsiktsplatsen. Ja, många löv, men lyssna på den vackra fågelsången. Här kom jag fram till trankärret som gett namn åt slingan, nummer 7 på kartan. Nu hade jag inte långa beten kvar av den här omväxlande och fina vandringen. Och fötterna var torra. Kul förresten att någon fick glädjefnatt av mitt besök.